Välkomna, det är en ny lördag, det är en finalomgång på Färjestad där solen alltid skiner. Vi har även E3-finaler för treåriga hingstar och treåriga ston, så häng med, nu åker vi! Ja, vi har full styrka idag, det är fyra gubbar. Vi har Manfred, vi har Balmin och vi har Jens. Så denna veckan slipper vi få skäll för att vi inte är på plats i alla fall. Ibland har man ju ett liv vid sidan om travet som krockar. Men ja, vi gör vårt bästa varje vecka och försöker få ihop någonting. Innan vi sätter igång så vill jag bara tala om att jättekul, vi snittar ungefär 3000 tittningar bara på YouTube och sen har vi 1000 lyssningar även på andra poddställen, Spotify och sådär. Så att jättekul, däremot så har vi 991 prenumeranter på YouTube just nu, så att ni får jättegärna gå in och klicka i den där klockan där och prenumerera på vår kanal. Så vi kommer över 1000 prenumeranter så ska vi lotta ut något roligt. Det vore jättekul. Och glöm inte ni som gillar, det är ändå 3000 visningar, bara 54 likes förra veckan. Var det verkligen 2800 som tyckte det var så dåligt? Så, nej, skämt åsido. Vi är jättetacksamma om ni klickar i tumme upp om ni gillar det vi gör. Det hjälper oss att växa ännu mer än vad vi har gjort. Och sen finns vi även på Facebook, tra.se och Facebook, Sverige spelar. Hopp! Nu har jag rantat färdigt, så vi får väl hälsa alla välkomna då. Allt väl med er? Jo då, jo då. Ja, det är bara bra va? Ja, det vet jag inte, det var därför jag frågade. Man är lite utbränd efter ridloppet kort och gott, men man är tillbaka på hästen nu. Nej, nu får du rycka upp dig, det är en hel månad. Ridloppet fan, det var ju gör länge sedan nu. Men jag och Manfred höll ju ställningarna själva förra veckan. Det var väl lite vin och lite vatten. Man var ju en fin värdespik i alla fall i Don Fanucci set där, som bara var bäst. Ja, den gick Lenneus på i skrivna materialet också som omgångens bästa spik. Så att där hoppas vi att några ryggade oss när vi var tre stycken som var inne på den så hårt. Så att, och den landade runt 27% och väldigt många gick på den video som var nästan dubbelt så hårt sträckad. Så att, där fick vi verkligen rätt. Ja, det tycker jag ändå är konstigt. Jag säger ingenting att den blir favorit, för jag kan förstå att folk med sådär, men att den blev dubbelt så mycket sträcka tycker jag ändå var lite anmärkningsvärt. Alltså med tanke på, då är det ju bara ett resultat man baserar, alltså det färskaste då. För jag menar, hade du tagit bort Elitloppet helt och backat 5 veckor så hade ju aldrig den varit favorit mot dem för något sätt. Så att lite konstigt faktiskt. Nej, och sen har jag väl lite svårt också att man baserar det på en insats när det inte ens är, alltså det är inte ens en vinst. Alltså så, det är, alltså nej. Det här liksom att man är två och trea i storlopp och ser bra ut bakom. Visst, alltså den var jättebra så, men det, ja, jag vet inte. Det hade nog fått vara en vinst i så fall, om den skulle vara så pass mycket mer sträckad än de Fanucci set, som gör en mycket bättre häst i grunden, och det tror jag nästan. Ja, hade man sett den här sträckprocenten liksom för några veckor eller månader sedan, när Dolphin Nucci sett gjorde väldigt bra insatser på Solvalla på våren, så ja, hade man nog tyckt det var lite märkligt. Ja, men vi pratade ju också om det, och du skrev det om det i tipsen med hur stor skillnaden på spelen var inför Elitloppet på de här två. Och sen så bara för att det blev galopp på den ena då, och den andra snabbstartade två gånger och får med sig bra pengar i med rygglopp liksom, då liksom det blev väldigt, väldigt skevt. Men det var lite andra grejer man kunde reagera på också, att sträcken var lite speciella. Det blev ju jätteskrik på Roger Moore till exempel i klass 1-försöket, som trendade kraftigt uppåt och blev jämnt spelad med Eloise L. Nu fick ju Eloise L ett bra lopp och kunde inte ändå med luckan där lite sent, men Roger Moore galopperade, och vi nämnde ju vinnaren där, Hardcore Deco, väldigt tidigt. Vi var inne på att man kunde stänga loppet på ganska få för att det var så pass skiktat. I övrigt
Ja. Vi får väl säga också att apropå det skrivna, Jens var ju hedrat ute på det skrivna. Han spikade ju Västerbo Voodoo och Don Fanucci Zet. De vann ju bägge två. Du var ju med fram till sista på spelförslaget där när... Ja, det var jag. Det var jag. Larry Wood skrällde ja. Där. Det är inte så mycket, det är inte så mycket att säga om jag tyckte att jag hade stackat om som kunde vinna det loppet. Men ja. Uppenbarligen inte. Men det var också ett lite konstigt kört lopp med... Ja. Med väldigt högt tempo. Det var några av de betrodda som kom bort. Och då var det nästan bara de som man trodde var chanslösa. Så på de här löpningarna. Så att, känslan var direkt efter loppet att de kan köra om det 100 gånger. Och Larry Wood vinner inte en enda gång. Liksom. Så att, ja, men så är det ibland. Nej, man hoppas att det gladde någon i alla fall. Ja, det var ju fina tips. Jag tyckte det var snyggt av Linnaeus där. Och var lite inne på ett lås i princip där i femte avdelningen där han hade Poker Lane rankad etta och så Maroon Day då, ja. Maroon Day som blev stor favorit och Poker Lane gjorde ju verkligen loppet ut i tredje spår där, men Maroon Day var ju bara jättebra i dödens där så att, ja. Men där var Oscar väldigt uppåt kring den hästens chansen, men jag är förvånad, jag inte har nämnt den största besvikelsen av dem alla i första loppet, Nevermind, nästan 70% alltså, och jag hörde vissa säga att den skulle vara 30 meter bättre exempelvis Gatling och så vidare. Jag bara tänkte, okej, 70% och den kommer 8. Det där var en riktigt dålig prestation. Alltså. Vi hade ju den som tänkbart spikförslag, men vi var också väldigt tydliga med att den inte fick gå över 60% för att då var det liksom på tok för mycket. Så att, nej, som sagt, det var ömsom vin, ömsom vatten, men hoppas det gladde någon i alla fall. Vi har ju en ny omgång här som vi ska sätta tänderna i, och det är väl lika bra att vi kastar oss in i första avdelningen då. Det är som sagt finalvecka, så det är final i bronsdivisionen här, och vi har en favorit mitt bakom bilen i 5, Dia Sprintbar och Alexandro Gocciadoro. Ja, här är han ju inne på att han verkligen vill göra allt för att komma till spets, va? Och från ett perfekt utgångsläge så finns det väl på kartan att han kan köra sig till ledningen eller bli släppt till spets här med Dia Sprintbar. Det här är ju en bronsdivisionsfinal där den här har kvalat in i ett sånt försök med fördel för ston, så att vi ser ju på hennes startprissumma där att hon har ju dubbelt så mycket på kontot som övriga här, va? Så att det är klart att hon står väldigt bra inne, och kommer hon till ledningen så blir hon ju svårslagen, men det är ju inte 100% att man kommer dit och så vidare, och märrar vet vi kan ibland gå in i brunst och grejer vid den här årstiden, så att det finns små saker som kan göra att man kan få en något sämre prestation, och då är vi inne på att man kanske ska gardera det här loppet ändå, även om det är en bra favorit. Ja, det är en bra favorit, det tycker jag också. Sen är vi väl inne på att anledningen till att man kanske ska landa i gardering kanske inte är små saker, utan det är kanske stora saker. Jag känner väl att ett Make It Charmer äger väl nyckeln till det här loppet i sin hand. Det här är ju en väldigt startsnabb häst, men som hela karriären i stort sett haft problem med att den blir väldigt het från framspår. Nu har det ju varit lugnare, men samtidigt så har det ju startat en hel del i volt och varit lugnare på det sättet. Nu är det faktiskt första gången med framspår sen förra året, och när den hade framspår då blev den ju ofta väldigt het. Jag vet, den vann någon gång på Tingsö, men då var det kort distans och då kunde den hantera det lite bättre. Nu är det full väg och allting maxas med jänkarvagn och bara fotar runt om, så att, ja, jag tycker det är en väldigt kapabel häst, men kanske inte ska förmodligen inte köra sig ledningen över full väg, men samtidigt är det inte en häst som man alltid kan släppa med heller. Så att vi får se lite grann. Det är det som gör att loppet känns lite öppet, att det är inte bara för, kanske inte bara för det att min par och köra och ta över, för det är kanske inte möjligt att släppa med ett Make It Charmer, men det öppnar upp loppet lite grann och gör det lite mer intressant för. Ja, jag vill bara spinna vidare lite gällande den taken Jens hade. Jag håller med helt och hållet. Alltså jag brukar köra reducerade system, och för mig är det Sprintbar en ensam A-häst, men på
potentiellt en spik, men får hon svar om Make It Charmer som kan bli lite het med tack på att han maxar sin utrustning, så kan jag lyfta fram en skräll som behöver tempo på detta loppet, och det är det tänkbara scenario det kan bli. Och det är 7 pingis som man rycker bakskorna på, och den behöver som sagt tempo i loppet, den är urstark och till 2% är den tidig när man garderar på. Men annars är deras sprintbar en ganska svårslagen favorit, och det tror jag att hon vinner, men ja, pingis vill jag lyfta ändå. Ja, jag gillar ju Make It Charmer, och ja, framförallt att det blir Epson upp den här gången. Stefan Persson körde lite på säkerhet sist och ryckte inte alla snören den gången. Så det finns lite växlar sparade dessutom. Man tyckte väl den blev lite entömd. Det är ju fördelaktigt att gå på innerspåret. Så skulle man, vi har ju sett Epson faktiskt köra i spets med sådana hästar man inte riktigt tror ska gå i spets alla gånger. Och här har vi ju ett kort upplopp och grejer, så att det är absolut chans att han kör i ledningen, men den har också segerchans från ryggledaren. Får man singelprocent på Make It Charmer så är det är ju ett jättefynd. 8 pole position gör ju bra lopp hela tiden, men där har vi en viss galopprisk och spår väldigt långt ut i banan. Men vi har samtidigt också sett att det har varit en liten höjning på Daniel Redéns stall efter elitlopp, så här, efter maj här, och ytterligare ett steg upp liksom. Man inledde året väldigt försiktigt första 3-4 månaderna, och sen så var det en höjning, och sen nu är det en höjning igen här sista 2 veckorna bara, kan jag tycka, och då får man hålla lite koll på hans hästar såklart i loppen. Och 12% på pole position. Hade man inte haft den här galopprisken och hade man haft spår något snäpp längre ner, så tror jag vi hade haft en mycket högre procent med upp här och alltihop fortsatt. Om det nu blir det scenariot som ni pratar om, att det blir att Make It Charmer rusar lite i spets där och blir väldigt hårt tempo, så nu är den ju... Den är ju inte, den kanske är lite för dålig för det här, och det är lite för kort distans. Men den är 9 Mattier. Ska ju gå med Jänkaman för första gången och helt stängt huvudlag. Och Erik Adielsson, jag vet inte fan vad som har hänt med han. Han vinner fan med allt nu för tiden. Mm. Jag vet inte vad som har, han har fått någon nytändning där på äldre dagar. Jag tror Mattier kommer få väldigt, väldigt svårt att hänga med i det här loppet. Han kommer ju hamna en... Även om man har bra rygg så kommer han ju hamna en bit bak ändå. Den är inte snabb ut alltså. Sen är man som jag tror att loppet kommer köra sig upp tempo, och den hästen som jag menar, behöver kanske trava in sig och ha lite längre distanser. Visst, då kan man ha vilken utrustning som helst på, så man måste ändå kunna ha förmåga och liksom hänga med. Så att har väldigt svårt att säga att den ska vinna faktiskt. Ja, det är klart det är jättesvårt, men det är intressanta ändringar och intressant med AD och sånt. Men, jag ska bara ta lite kort gällande Redéns andra häst i fältet, Imperator FI. Alltså just nu är den jämnt spelad med pole position. Jag tycker pole position är mycket bättre häst trots spår 8. Ska man basera på den segern senast när han fick överta spets lätt och mot sämre hästar, spela upp honom till 12% jämfört med pole position, det är ett kallt streck, och jag kommer nog inte ha med den om jag garderar deras sprintbar på mitt matematiska system. Så just nu är 4 Imperator FI ett dåligt streck. Så kan man säga. Ja, kanske. Jag känner väl att pole position är väl en häst som jag håller mycket högre också. Men sen samtidigt så har den ju inte sett, absolut inte sett som bäst ut i travet nu sista starten. Senast så tycker jag faktiskt att den såg inte att bedröva ut. Ja. Sen har den ju styrkan så att den kan gå undan ändå. Men man måste... Ja, sånt där när de ser lite sämre ut tycker jag man bör ta till sig. 4 Imperator FI fick ju en enkel seger nu senast, men jag tyckte att när den vann i Finland så var det väldigt, väldigt fint intryck. Så att det är en fin här som man inte ska såga helt bara på grund av. Nej, men i detta sällskapet så alltså, man sätter in den lite, man rankar ner den i alla fall, eller jag gör det. Jag vill ändå nämna 2, om man då vill ha några jätteskräddar, så vill jag faktiskt nämna nummer 11, Jim Barron Zone, som jag tyckte var, som är ju en väldigt, väldigt bra, väldigt bra häst i grunden, och har ju haft lite svårt att få ut alla gånger så, men nu var den faktiskt riktigt bra nu senast i en stark avslutning bakom då pole position, bara fått det runt om nu är plus, och det tycker jag nog faktiskt också att det är att Mark Elias hoppar upp istället för Conrad Luger, och även om inte han kör lika ofta som tidigare.
Nämner också en, tycker jag, väldigt underskattad häst som vinner sällan, men två Cadabra Dream tycker jag alltid är bra lopp i stenhårda omgivningar. Blir det nu i supertempo, så ja, man kan tänka på den i alla fall, för att den, det var väldigt länge sedan den gjorde ett dåligt lopp. Det är väl lite intressant att det är samma stall som Mikey Sherman med, så att... Ja, precis. Jo, men då, man kanske kryper ner i rygg då direkt. Ja. Va? En som också är startsnabb är väl Behind Lord, lägger ju iväg fort också, va? Och kan vara en sån som kan komma ner i ryggledan på Make It Shermer, så att säga direkt. En annan startsnabb är 6 Joe Black, som visade mer startsnabbhet sist än tidigare där. Och ja, den kan öppna väldigt bra också, och ja, det är ju sådana hästar som kan komma ner på innerspår och få vilsamma lopp i andra, tredje invändigt, snå åt sig sådana där topp 5 placeringar som vi ibland tipsar om, men jag tycker nog att ett par, tre hästar höjer sig lite här, och det är jättejämnt bakom dem, så att säga. Mm. Ja, det är som sagt Manfreds 200 kronors system som vi bygger här on stream, och där har du valt att sträcka hästarna 1 och 5 till att börja med. Och så hoppar vi då till andra avdelningen, och då är vi framme vid klass 2-finalen, och här har vi en favorit från stallridén i 8 Heavenly Set. Ja, den sågade vi väl lite sist som väldigt stor favorit också, och fick rätt då, va? Men då var den ändå okej som tvåa då, så att säga, men man åkte upp till Östersund där det generellt sett är lite lättare emot på V75-loppen här i Mellansverige och så vidare, va? Så att den var väldigt knackig i aktionen och som vanligt, och sprang och bröt ordentligt där. Man pratade om det där med huvudstång, att det kanske behövs och så. Nu står det inget om att man ska hänga på det. Vi diskuterade det här innan. Men däremot rycker man alla skorna. Och det är ju också en jättechansning då på en häst som inte har så enkelt för sig i travet. Man har ju provat något skoryck bak någon gång tidigare och fått galopp då. Jättehög galopprisk och vingelrisk och alltihop på den här. Så det är ju en jätteöversträckad favorit. Och vi är väl helt klart inne på att gå emot här. Eller hur, Jens? Vi har en annan första häst, va? Ja, nummer 6 kompetiv. Och en häst som jag verkligen har tagit till mig från Daniel Wejersten. Jag tycker att sista 3-4 starterna har det verkligen lyst om form och klass kring den här hästen. Jag tror det här är en häst som kan gå ganska så långt upp i klasserna. Och var imponerad nu senast på Solvalla när den gjorde loppet själv. Då var det på lång distans. Nu är det medeldistans. Men jag är inte jätteimponerad av motståndet här. Så, utan jag tycker att det här är hästen i loppet, så att jag hoppas att Daniel Wejersten kan komma ner i plan, så att säga. Kanske komma ner till döden, så där tror jag faktiskt att han har en vettig chans att reglera det här fältet. Så att jag kommer faktiskt att förorda spik på den här med 6 kompetiv. Beträffande 8 Heavenly Set så håller jag ju med lite grann om det som sades nu. Att den var, jag tyckte den orkesmässigt gjorde en väldigt, väldigt fin insats på Östersund, men det var faktiskt inte så, konstigt att den var så entömd, utan det har man haft koll på den här, så har man sett att det har den varit faktiskt 2-3 starter i rad. Så att nu känns det lite grann som det är nästan som att det är gissningar att den ska vara så pass mycket bättre då, när man till och med chansar med en annan grej med bara fota runt om. Det är klart att han redan vet förmodligen vad han gör, men jag tycker det är väl ändå en chansning från spår 8, så att ja, jag vet inte riktigt varför den ska vara så klar favorit som den är just nu. Mm. En annan fråga då. 4 Cherokee Face, som Wejerstens andra här, som faktiskt slog Emily Sett. Vad säger vi om den? Då var den med det stort sett skyldig att vinna, för att Emily Sett fick ju ett omöjligt lopp, och det var inte någon bragdinsats som den slog den, utan det var väl ändå med nöd och näppe, så att jag tycker att den är klart sämre än både Heavenly Set och kompetiv, och den fick ju loppet nu sist, men så att lite överstackad den här gången. Ja, och sen, de är ju stallkamrater och Wejersten kör ju själv kompetiv, och den är mindre sträcka just nu och den känns som en bättre häst, så valet är enkelt, men min take på det här loppet är att det kan bli så att den skräll rinner undan ifrån spets. Vi har ju några startsnabba hästar från start, eller från på
på främre spåren. Och exempelvis Jehomilion som jag lyfte i vår genomgång inför podden sträckte emot bra senast ifrån spets, och det är en hemmahäst, och skulle den sitta i ledningen eller få överta från Stensrebell, då kan jag se den rinna undan, och jag vill lyfta den om man inte vill spika sex kompetiv och som det är stort spelvärde på. Ja, 3 Geomiljon fick ju ta över från ett Stensrebell sista, va, och var väldigt bra i ledningen där, och den som var, nu ska vi se, den som var trea i loppet där, Maldini Pellini, var ju bra igen sen, va. Ja, nej, men det är väl jättebra. Stens Rebell är ju väldigt startsnabb, så det hänger ju på om man vill släppa med den helt enkelt. För jag blir ju barfota runt om nu och lite sådär. Så det är inte säkert att man släpper den här gången. Samtidigt med det sagt så är innerspåret lite sämre på den här banan. Och det kan vara så att Geomiljon kan komma förbi på av egen kraft här på hemmaplan, så att säga. Ja. Stens Rebell kommer dock behöva höja sig en hel del, för att man har ju varit lite besviken på den i stallet. Och det, lite? Med all rätt faktiskt. Det har varit lite... Det finns kapacitet i den, men det var, nu var det länge sedan vi såg den, så att... Ja. Ska man nämna det också om Färjestad, det är ganska kort upplopp med 177 meter, så att man har med sig den när man sträcker sin kupong, att... Vissa spetshästar kan vara lite intressantare kanske än normalt. Ja, precis. Det var ju lite längre upplopp på Tingsryd och luckan kom mitt på upploppet och Stens Rebell kunde inte komma att ta sig förbi Geomiljon, så att kanske en lite bättre skalle på Geomiljon också för den delen. Men jag är nog överens med Lenius här att Competivo ska kunna slå vem som helst av de två ifrån dödens här, och det brukar ju som sagt vara ledigt i döden, så att säga. Cherokee Face, stallkamraten där från spår 4, kan ju inte öppna något märkvärdigt. Vad heter 5 Ready West, det är ju ingen, är ju en som kanske höjde sig lite i amerikansk vagn sist då, va? men jag tror också att Competivo är en lite bättre häst än allihop de här invändigt, så att det är bra chans att kunna reglera det här loppet från dödens, va. Vi pratar lite om, när vi pratar om Geomiljon som hemmahäst, så har ju stallet en annan häst i 11 FaceTime Love som man nu hänger på amerikansk vagn för första gången, och det är den som Goop väljer att köra själv här, och den har ju faktiskt vunnit 4 av 8 starter, så lite färre starter än många av de andra, men ändå en häst med väldigt hög kapacitet. Ja. Ja, nej, man, det låter som en intressant take. Det är ju alltid kul att spika emot en hyfsat stor favorit. Så att vi spikar nummer 6, Competivo från Daniel Wäjersten, och hoppar till tredje avdelningen. Och då är vi framme i första E3-finalen. Det är hingstar och vallackar som ska göra upp. Och som brukligt så är det försöksvinnarna som drar mest sträck. Men favorit just nu är nummer 2, Magic In, och Erik Adelsson. Ja, precis. Och den har ju radat upp fina insatser. Vad vi kan säga om i princip hela fältet är att det inte finns någon som har gjort speciellt många starter än, såklart. Och de här ligger på en 4-6, 4-8 starter, liksom de som är betrodda. Vi har någon som har startat på något mer. Men det gör också att i princip alla hästarna här ska ju gå framåt rejält med varje start de gör här i början tidigt på karriären, såklart. Och det är svårt riktigt att räkna på vem som tar störst kliv i utvecklingen. Och favorit, vad man kan landa i egentligen, är ju att favoriten nog är för hårt sträckad på tidiga kupongerna. Med det sagt så kan den ju lägga iväg från start, och skulle den komma till ledningen och vara reglerbar, så att säga, så finns det ju god chans att ledaren rinner undan här. Men vi är inne på att gardera, och jag vet att du, Belmin, har en annan första häst i loppet. Ja, det är Gochadoros, nummer 1, Freetime Jepson, som när jag såg senaste starten och fick reda på att han tappade en sko under vägen och han vann hur lätt som helst, och det intrycket som jag skrev i vår gruppchat, nej, för mig blev det en spik så fort jag såg det loppet.
Spår 1 valde han, och jag tror han kan öppna mycket bättre än vad vi har sett. Och håller han ut Magic In, som jag tror han kan, det kan han göra med det sida-sida. Så jag tror ettan har en jättebra chans att leda runt om. Det kan ju bli barfota runt om, men det låter som de ska ha skor. Så hur jag vrider och vänder, 1 Free Time Jeppson, 26% just nu. Det skiljer nog mycket bland gällande övriga i fältet. Alltså 1 och 2 sticker så pass ut, så nej, det är välja mellan 1 och 2 tror jag i första hand. Ja, vi är ju Japsonland så att... Ja, precis. Han har samma stavning till och med, va? Ja. Men det är en uppfödning där i Italien tydligen som kör med Jeppson som sista namn då, så att säga. Så det, den är inte på något sätt döpt efter Karl Johan här då. Nej, Jens, har du take? Jag tycker det är svårt faktiskt. Det är väl några som sticker ut som det har sagt tidigare. Men ja, det är lite svårt att skilja 1 och 2 åt faktiskt. Jag tycker väl att beror vi på lite hur starten blir. Nummer 2 Magic In har ju visat sig vara väldigt snabb ut, men sen samtidigt så har den ju haft spår lite längre ut i banan. Jag tror inte den har haft spår så långt in innan, och ibland så kan det ju skilja väldigt mycket hur man öppnar för de olika, beroende på vilket spår man har. Och det är också en häst som kan bli lite ivrig från början, så att det är ingen garanti för att det blir en felfri avgång på den heller. Och sen tror jag väl också att det är inte om Magic In skulle ta ledningen, så jag tror väl mer att om Freetime Jeppson tar ledningen att den vinner loppet. Men jag är inte lika säker på att Magic In vinner loppet om den tar ledningen, om Freetime Jeppson skulle komma ut. Så att jag rankar nog den lite högre också faktiskt, precis som Belmin. 3 Phantom Express är också mycket sträckad, men där är jag faktiskt inne på att det skiljer lite för mycket till de som vi har pratat om. Jag har väl inte blivit jätteimponerad hittills. Nej, så att egentligen är vi alla tre överens om att Freetime Jeppson kanske är första hästen i loppet, speciellt med tanke på procenten då, att spelvärdet ligger där, och det är en tänkbar spik helt klart. Men jag kommer nog att gardera det här loppet att det finns det här orosmomentet att Magic In kan bli lite het. Det finns på kartan att andra laddar det, men vi har ju sådana som Nika Fors bakom 5, Like Magic Seas. Skulle det bli strul här för de här på innerspår, eftersom det inte är helt enkelt på den här banan man kommer ur en lång sväng och in, det ja, nej, men det finns kanske lite startsnabbhet extra i Like Magic Seas, öst nummer 5 som bara sträcker på 3% här, och tyckte inte det såg ut som att Ulf Olsson drev på den för fullt från start sist, men efter en bit så kom den iväg ännu snabbare. Det var första gången barfota runt om, och det var första gången med bike då. Det är som många av de här större tränarna säger också, att den där extra effekten på just sådana skoryck, och det kan komma i andra starten lika gärna som första, så att man kanske får något ännu bättre här, va? Statistikspår med, så att säga, på 5 bakom bilen är överlägset bäst här på Färjestad, så att den tycker jag kan vara intressant, och även om den inte skulle komma till spets så kanske man kan dyka ner i ryggledan och så vidare, och till så låga procent så vill jag ha med den tidigt. Mm. Ja, om det finns en överraskning som jag skulle vilja nämna, då är det faktiskt nummer 9, G. Kagan Brick, som jag tycker faktiskt har gjort bra insatser mest hela tiden, har faktiskt en hel del speed. Spår 9, intressant, kan ju ta rygg på Gocciador, och om Magic In kommer bort så kan det ju faktiskt bli så att det blir Jeppson i rygg på Jeppson. Ja, precis. Absolut. Och man såg, Örjan körde ju bara på säkerhet på den i uttagningsloppet hit. Vad gick väl först i tredje spår? En lugn tredje spårare, så att säga, sista biten. Och körde inte riktigt för seger, tyckte inte jag, så sett. Utan man bevakade bara sin position och var säker på att ta sig till final. Det är säkert en häst som går framåt. Och vi såg lite det här med, det är en Robert Berg tränad häst tidigare, va? Men han har ju skrivit över sina hästar på Kristoffer Eriksson nu när han har haft lite problem med sitt bolag där, va? Så att det är bara en ren teknikalitet, så att säga. Det är ju fortfarande samma gård, samma träning. Så att
Men vi har med det sagt så har vi ju sett en liten höjning sista veckorna här på deras stall då tillsammans, va? Och ja, det är ju jätteintressant när man med sätter upp lite mer sådana här proffskuskar. Man får Jeppsson upp istället för Robert Berg och så vidare. Så att, Ja, vi sträcker hästarna 1, 2, 5, 9. Så får vi se vem som tar hem miljonen. Och så hoppar vi till fjärde avdelningen idag. Då är det final i diamantstot. Det är en spårtrappa. Och vi hittar en favorit från Alexandro Gocciadoro i 7 Speria Font. Nedstruken ett spår och givet att det är spetsfavoriter med tanke på att det är lite enklare hästar invändigt med det här med spårtrappa, så att det är klart att Alexander Gocciadoro kommer köra för spets här, och nej, men det är klart att det är en bra chans då. Samtidigt så är det nog många av de här invändigt som vill ha ryggledaren, och det kan ju bli lite körning då, va, om den positionen först och främst. Men jag, med det sagt, så tror jag väl att sjuan kommer till spets ganska enkelt, och med det, och när det blir så följer ju åttan Duchess Sun med ganska enkelt utvändigt och kommer ner i dödens en position som den hästen verkligen har trivts i, och den här hästen bär verkligen sina pengar, och spårtrappa är perfekt för den igen, liksom att den kan ta en lugn dödens på Esperia Font, och jag är inte säker på att favoriten är så mycket bättre, så att med tanke på procentfördelningen så jag är inne på att man ska kunna gå på Duchess Sun från utvändigt. Om man nu bedömer att det skulle vara något sån här likvärdig segerchans, så får man 25% på Duchess Sun, och man får över en bit över 40% på Esperia Font, som dessutom har stigit på sträcken under veckan här och kanske kan trenda ytterligare upp. Och jag tycker att Esperia Font kommer, jag tycker och tror att Esperia Font kommer bli lite översträckad. Om jag ska fylla i lite gällande Esperia Font, så tycker jag att hon är kraftigt översträckad, som Eolo Weiss L var förra lördagen, och jag rankar ner den kraftigt. Jag håller med, Duchess Sun kommer ta ner henne alla dagar i veckan från dödens. Det är min take. Det är inte säkert, men det är bra. Ja, men hästens utveckling, jag tror det. Hon tar ner henne från dödens i alla fall. Men den jag vill lyfta, det är Gocciadoros andra häst, det är Celias. Varit fantastiskt på sistone och var jättebra där på Elitlopps söndag, väl var det. När hon vann, när Danny Kapar var i spets på en ny rekordtid. Så jag vill lyfta Celias som ett tänkbar alternativ, som ett låsalternativ till Duchess Sun från mitt håll. Men Duchess Sun är en vettig spik faktiskt. Vad jag bara vill säga om Celias där är ju att vi hade en, tog med henne som ett litet drag där på dubben den dagen, det var på lördagen där i finalerna. Det var en final av bronsdivisionen, som stod ju ruggigt bra inne där. Nu är det klart att hon står bra inne här med, men jag bedömer att Esperia Font och Duchess Sun är inte så mycket sämre hästar än Celia, så då stå i tredje ledet här kan bli för tufft. Med det sagt så får man ju bara 13% på Celia, så man får Magnus A. Ljus upp och så vidare. Så att det är klart att de höjer sig lite de här tre, och då är jag inne på att man ska försöka ta lite ställning. Jag vet att ni har lite skrälldrag bakom ni vill presentera också. Ja, jag kan ta då först. Jag gillar ju 12 Marianne Lane som är spelat till 0,5% bara. Han var trea i fjol i storkampionatet väl, framför Jovialti som var ganska het i det loppet. Ja, jag tycker hon är intressant. Fick ett ordentligt lopp senast. Kom fyra på Tingsryd. Barfota runt om nu. Ja, hon är ganska bortglömd. Så 12 Marianne Lane är min skrällfördelning här. Jag tycker det är väl lite grann som förra gången tycker jag, när Duchess Sun vann från utvändigt ledaren då. Nu tycker jag väl att det är en bättre häst hon nog behöver ta ner i Esperia Font. Vi var väl inte så imponerade av Anna's Rose. Vi tyckte att det fanns en helt annan hårdhet i Duchess Sun. Nu är väl Esperia Font ganska så hård, men ja... Jag tror helt enkelt att det finns startsnabba hästar på i det främre ledet, men förra gången var det ungefär samma hästar som la sig platt då och släppte till Anna's Rose så att säga, och det
tänka att många av de här vill ha en ryggresa den här gången också. Så att jag tror det blir det här scenariet som jag pratat om med Spera Fonte i spets och Dachesan utvändigt. Och jag tror väl att Dachesan är en bättre häst också. Med det sagt så har den ändå gjort två tuffa lopp nu utvändigt ledaren. Och den trivs ju bra i den positionen, men ja, ingenting varar ju för evigt, utan det kan ju också vara så att den är lite märkt av dem. Så att det, ja, jag har lite svårt att placera in Dachesan och vad den står för dagen, men den ska nog vara första häst i loppet i alla fall, tänker jag. Vi pratade lite om innan att det var ju väldigt, väldigt mycket snack på nummer 4, Dino Cream, nu senast på grund av att han gjorde en väldigt, väldigt fin insats på efter galoppet på Elitloppshelgen. Det är det där loppet som Dutchess Sun vann. Då vaknade alla intrycksspelarna till liv. Och den fick väl en liten tung inledning. Men sen kom den ner till innerspår. Jag tycker att det stämde inte riktigt loppet. Så att jag tycker att den var lite ursäktad. Men jag tycker det är lite märkligt nu att i stort sett var nedspelad till 7-8 gånger. Och nu är det 1%. Nu har man glömt bort det här intrycket. Så att den kan ju vara lite intressant att lyfta den här gången när folk har tappat den direkt. Mm. Jag vet inte nu. Jag är väl färgad, för jag har gått och väntat på den här jävla Mia Morebros Ridéns. Jag tycker väl att den har kämpat ihop till en V75-seger snart, tycker jag. Och den har en bra start. Fast den har inte varit riktigt nära en seger, alltså den gör ju bra lopp i skymundan, men det är ju absolut inget extra. Nej, det är det inte, men jag tycker alltså 5% tycker jag är lite, ja, jag vet inte, jag problem med de andra skrallarna som man sträcker på in. Det är ju lite knepigt med spår 9 i sånt här lopp bara. Jo, det är det ju. Det är skillnad från det läget som den hade till förra starten. Mm. Ja, det är spårtrappa, så den får ju ha den har ju mindre pengar på sig då än 7-8, och 7-8 kommer fram i ledningen och dödens ganska enkelt. Fyra, liksom femman Denali Dock kanske vill ha ryggledaren och kör rätt så hårt från spår 5. Det kommer att bli rätt långt ner invändigt för Mia Morebros när om Esperia Font kommer till spets till slut, och då blir det kanske fjärde, femte inne på Mia Morebros, och då kanske det blir för svårt, men ja, det vet jag fan, för han har ju en bra startskygg i två hand i den girl, så att ja, men tror du att Örjan väljer tror du han väljer andra spår där då? Ja, det tror jag. Nej, Per, jag vet inte vad jag säger gällande Mia Morebros. Då ska du väl kolla mer på Mahala som är stallkamrat, som är mycket bättre häst och mindre sträcka, det tycker jag. Mia Morebros vinner inte detta loppet till 5%. Nej. Mahala är intressant som skräll, absolut. Och här får man ju första gången Jeppson upp, va? Jag sa ju att jag var färgad. Jag sa ju bara att jag väntat på den här jävla, att han ska vinna någon gång. Och jag tyckte att det var intressant när han hade rygg på Honey Dun Girl. Men vi får se. Jag håller med. Dachesan känns ju som en vinnare. Ja, jag kommer gå på henne så länge man ser utveckling och så länge man ser att hon krigar så bra i dödens, och så som hon gjorde det på Solvalla när hon var mer än en längd bakom där ute i döden, så ändå bara tugga ner dem och liksom, det känns verkligen som hon bär pengarna, och det var så högt snack om henne från stallet, både ja, när man fick in henne i träning och så vidare, och den har tränat si och så, det liksom, det är en häst för kanske, det kanske är en häst för stor eliten så småningom här, och hon är 5 år, hon är 1 år äldre då än Esperia Font, så att säga, och jag brukar gilla det på storna, va, när det blir så i loppen och de är spelade på de här procenten, så gillar jag att ta ställning på en sån som Dutchess Sun. Ja, vi spikar 8 Dutchess Sun, och så hoppar vi till 5:e avdelningen idag, och då är vi framme vid klass 1-finalen, och ja, ganska så svårlöst lopp. Det är många som drar streck här. Och man knapp favorit just nu i alla fall är nummer 2, Colmy Gleipner och Johan Nordsteiner.
Mm, och jag tycker väl att även om loppet inte har någon som sticker ut jättemycket på sträcken, så tycker jag ändå att det borde vara nästan ännu jämnare om man säger så på sträcken. Call Me Gleipner blev väl hyllad här efter att den galopperade från start och lyckades vinna, men jag tyckte att den fick i närmast ett perfekt lopp då, men när galoppen kommer så ställer den sig ändå rätt så fort och är med. Det är inte så att den är efter klungan på något sätt, utan den är i linje med till exempel Eric the Phantom och de som är från bakspår och kör fram invändigt och får ett fint lopp där Kurt Red-Handed drog undan i ledningen ordentligt och ser ut att gå undan men rullar över i galopp till slut då, va? Där får ju Eric the Phantom, de här tre hästarna möts ju nu igen då. Där fick ju Eric the Phantom ett bökigt lopp i, liksom fick gå fram utvändigt men sitter 3-4 längder efter ledaren, och det är ju kanske lite mer psykiskt knäckande lopp för hästarna att de inte riktigt tar i och kämpar hela vägen in då. Nu kör ju han på lite i sista sväng för att nå ikapp undflyende ledaren där då, och då blir det väl lite så att han lägger speeden för tid medan Call Me Gleipner kommer ut och mellan hästar och spurtar snabbt och slår av Eric the Phantom till slut med på målfoto. Så att jag tycker väl ingen av dem ska hyllas som liksom för de insatserna. Med det sagt så tycker jag väl att Eric the Phantom borde vara mer sträckad här än Call Me Gleipner. Mm. Ja, det är lite både och. Jag tycker väl att det blir ofta så när det är en häst som har galopperat i loppet att insatserna blir lite mer ögonfallande, så att det blir lite mer hyllningar och lite mer streck så. Men det är ju som du sa, Manfred, att den var ju faktiskt kapp klungan och det blev rätt så tidigt, och det var ju faktiskt ett väldigt bra tempo där Eric the Phantom fick göra det tunga loppet utvändigt om ledaren, även om den höll bra. Jag tycker väl att hästen har haft lite svårt att övertyga på V75, men nu var ju det här ett V75, det var ju ett klass 1 försök, och man får ju säga att den höll riktigt bra. Var lite mer imponerad av hästens insats än av tränarnas ställningstagande, för nu har vi ju nu sa man ju då innan att den hade haft en hovböld och att den var igång igen så, men nu får man ju höra av Nurmos att den hade stått över 3 jobb och det var ingenting som nämndes innan. Så tycker jag faktiskt är lite dåligt att inte det kommer fram. Den var ändå rätt så klar. Eller hade väldigt mycket streck på sig. Svagt. Men med det sagt så tror jag att den där var betydligt bättre den här gången. Men den kommer den nog också behöva vara. Den har ju haft lite svårt att hänga med på V75, framförallt på sommarhalvåret, så att inte helt övertygad om hästen har farten för att räcka, men man får väl ändå passa den med tanke på att den där var bättre till denna starten, och då var den ju redan riktigt bra förra gången. Ja, jag har tagit det mesta gällande de två mest betrodda, och jag vill inte hålla dem i handen. Det jag vill lyfta mest är väl 11 Emerald Island, som man sparar hovarna på sist, och nu rycker man skorna, och den har ju 3 raka, eller hur, Manfred? Så den är väldigt vass, 11 Emerald Island. Men Cart Red Handed, nummer 10, 4% och en nedåtgående trend. Den hade vunnit hur lätt som helst senast, som inte galoppen kom på något trötthet förmodligen. Nej, de 10 och 11 är jättebra streck, och jag håller dem tidigt. Ja, det var ju 10 Cart Red Handed som sprang så fort i spets där mot Eric the Phantom och Call Me Gleipner sist, och Call Me Gleipner hade ju aldrig kunnat svara Cart Red Handed i startrusningen där, även om den hade stått på benen. Så att det var väl snarare så att det var väl den hästens räddning att det blev en kort startgalopp och man fick ett lopp i tredje fjärde inner och det sprack upp. Nu var ju Call Me Gleipner knapp favorit för Eric the Phantom då, och Cart Red Handed var ju bortglömd även den gången. Nu är den ändå tappad, fast den gjorde en sån bra insats, om man säger så, även om galoppen kom. Ska man inte då, om man nu är orolig för att den galoppen kom på den, ska man inte då vara lika orolig på Call Me Gleipner, som då har 3 galopper på 4 senaste starterna? Ja. Nej, då gör man den till favorit istället och hyllar den för insatsen.
Tycker det blir lite snett liksom. Nu är det ju spår långt in på vingen igen och hög galopprisk igen uppenbarligen på Colmy Gleipner om man nu ska lägga lasset för att försöka försöka hålla någonting här va. Men liksom annars blir det ju det där läget att ja, men jag sitter redan i andra spår och då är det bra liksom. Då kanske man tar en lugn start och hamnar alldeles för långt ner. Det har vi sett många gånger. Spetsbudet har vi väl i Alexis Hans, häst nummer 7, där man får bike och här får man ju ett rejält kuskplus på Mats E. Ljusö upp. Och den kan väl absolut köras i spets 3,5%. Det är klart att vi ska ha den tidigt. Got Red Handed som sagt, nu blir det rygglopp. Då behöver den inte bli lika het som sist. Det kan ju bli så att man justerar någonting i utrustningen så det går att hålla i den lite mer. Man får Örjan upp och så vidare, 4%. Vi är alla tre inne på 11 Emerald, Emerald Island som du sa har tre raka med barfota runt om liksom, och nu får man barfota runt om ihop med biken igen. Står ju perfekt inne i klassen och alltihop för att, vilket många gör här såklart, så de är på väg ur klassen i princip allihop, men den där tycker jag ju, när man går från en sån övertygande seger i klass 2 final som den gjorde på Elitloppshelgen, då brukar de ju ibland bara rusa rakt upp i brons liksom, men den här har ju fått en start till där i klass 1 och nu blir det final då i klass 1, så att men och med upp och alltihop va. Emerald Island är väl första hästen för oss kanske va? Ja. Mm. Vi ska lyfta fram en skräll till. Det är nummer 3, Saxton, stallkamrat till Ed Kilgore, där procenten skiljer en del med tanke på att de var jämnt spelade senast på Åtset väl. Och då hade Saxton en dödens resa och nu kommer man väl slippa det. Och jag minns här för någon podd sen lyfte jag den från Sport 12. Då kom den ju 3, avslutade bra i sjumunden. Men nej, Saxton, Erik Adelsson 4%, det är en fin skräll. Ja. Jag vill ändå återgå lite till de diskussionerna vi hade om det här med Call Me Gleipner och Court Red Handed. Jag tyckte var lite förvånad faktiskt att Court Red Handed var så tappat som det var senast, för att den hade visat knallform en bra stund innan och var ute i samma lopp som Kilgore på underlitloppshelgen och gick faktiskt helt jämnt med den. Och nu är ju Kilgore betydligt mer sträckad än vad Court Red Handed har. Call Me Gleipner tror jag har fått svårt att försvara ledningen, för att jag har sett den ta ledningen från ett spår lite längre ut bakom bilen och har haft svårt när den har liksom haft de här bästa spåren så att säga. När den vann uttagningsloppet till Kungapokalen så hade den spår 6 och spetsade då lätt, men jag var ju på plats den dagen och i stort sett alla lopp, de som tog spets i alla lopp var i stort sett hästar från spår 5 och spår 6. Så att, ja, jag har lite svårt att se att den ska kunna ta ledningen i det här loppet, men sen samtidigt så vill man inte såga den helt. Håller helt med om nummer 3, Saxton, som jag tycker faktiskt är rätt så jämngod med nummer 1, Kilgore, som drar mer sträck, men har fortfarande aldrig vunnit över full väg och jag tror den får svårt att vinna om den körs i ledningen faktiskt. Och det är väl den positionen som man siktar på med den nummer 1, Kilgore. Jag tycker loppet är vidöppet och jag vill också lyfta nummer 7, Alexis Hahn, som fått ett helt annat intryck med biken och var ju jättesnabb ut på Gävle från spår lite längre ut med biken. Och jag tror faktiskt att den kan köra sig andra vägen till spets, och då tror jag att Mats Ljuse inte släpper och då tror jag att segerchansen är rätt så god, mycket högre än nuvarande sträckprocent. Och det är ledningen att det är 6 försök också. Ja, det är så va, 6 av 6 i ledningen. Ja. Sen har Nej, det är den. Eller du skulle komma till den kanske. Ja, ja, absolut, men ta den du. Ja, nej, men den kommer ju med full form, det är hemmaplan. Var jättefin på mål sist, Björn Goop. Och det finns spår 6 mitt i banan. Det är klart att Peter Pan kommer hamna bra på det. Singelprocent på den är också väldigt lågt. Kommer sitta fint till om man bara kommer ner där i andra spåret. Så att de är... Alltså vi nämner jättemånga hästar, men vi tycker ju att loppet är jämnt. Och
ah, det är jätteintressant lopp och kul procent på några skrällar här i Saxton, Peter Pan, Alexis Hans, som inte någon av dem är sämre än de här hårdast betrodda här, och samma med Caught Red-Handed. Men jätteintressant lopp, jätteintressant. Och då tror jag faktiskt man behöver nämna nummer 5 Rayon också, som visserligen brukar ha svårt att räcka till på V75, men nu är det första kombinationen bara att ta runt om och jänka vagn. Och jag minns att V75 låg på Solvalla i vintras där den var klart uppåt med biken, så att jag kan kanske smyga med här, och jag inte helt borta faktiskt från ett perfekt spår 5. Mm. 7 streck, men inget streck för ett Kilgård. Hur motiverar vi det? Nej, men det är väl helt enkelt att jag bygger systemet så här tidigt. Det finns absolut utrymme att få med Kilgore och Rayon på när man bygger klart systemet. Det är inte helt otänkbart att man sträcker precis allihop här. För det känns inte som om någon är helt chanslös, och det hänger lite på hur loppet... Det är så svårt att läsa hur loppet blir kört. Och även om vi är inne på att Alexis Hans förmodligen blåser förbi dem och kör i ledningen, men hur de andra hamnar vet vi inte riktigt. Nej, vi inleder med 7 sträck i alla fall då. 2, 3, 4, 6, 7, 10, 11, och så hoppar vi till 6:e avdelningen då, och då är vi framme vid tjejernas tur. Det är E3-final, favorit nummer 2 Oriana Boko och Misha Brauer. Och här kommer det med ett par raka segrar och vann ju treåringseliten för Ston för Erik Raffin på under elitloppshelgen, och det är ju ett jättesteg ner såklart på kusk där, va, nu till Misha Brauer som är född 2000, kollade vi upp här. Det är inte den rutinen på kusk, och då vill vi inte gå på en sån till närmare 40% i ett sånt här storlopp där alla hästar är toppade och där alla är på tårna så att säga. Jag är mer intresserad av att gå på 9 Ohara Boko istället, och det är ju även det en holländsk tränad häst här med från Hagorts stall, och Robin Backer är man väl inte alltid nöjd med de taktiska uppläggen, men statistiskt sett så är han faktiskt rätt duktig att sätta dit hästarna i den här typen av lopp, och Hagort har ju historik av att när han skickar hästar till de här storloppen vi har i Sverige, ja, då duger de ordentligt. Den här drog ju faktiskt fram Oriana Boko, favoriten då i treåringseliten på Solvalla, och gjorde ett jättebra lopp. Det var i princip dött lopp om andra platsen där mot en bra Gocciadoro-häst där i Filadonna, va? Men så trots bakspår så är jag lite inne på att 9 Ohara Boko är mer intressant. Nu kan det bli tvärtom då, att Oriana Boko får dra fram Ohara Boko då till slut, och då kan det vara det som fäller avgörandet, va. Singelprocent på Ohara Boko bara, men jag tror den kommer att trenda något uppåt. Ja, men de två sticker ut. Jag håller helt med, de två är A-hästar och potentiellt ett lås. Jag tycker SKS Empress nummer 5 är ett bra häst. Alltså det är inget snack om saker, men jämför med dessa två tror jag hon är klassen under och känns överspelad. Om jag ska lyfta fram en skräll, då är det nummer 8 med Magnus A. Ljuse, Unforgettable AI, som har en delad seger med SKS Empress för någon start sen, och 81% trots på 8. Nej, den kan man lyfta om man garderar på. Jens? Ja, just i de här storloppen så i årgångsfinalerna så tycker jag faktiskt att jag brukar inte hamna i de här facken på det sättet. Jag brukar nog hamna rätt så mycket i andra fack, men just det här liksom i de här loppen så skräller det ofta och sådär. Det är ju många som pratar om det i klass 2 att det skräller ofta fast det nästan aldrig skräller. Men just i de här treåringsloppen för stolen så tycker jag faktiskt det är motiverat att ta alla utan kanske ha tittat på alltså, vad det är för lopp innan. För jag tycker att man får så pass ofta utdelning på det. Så att jag tycker det är motiverat att ta många här, fastän jag nog håller med om att 2 och 9 höjer sig en hel del. Men nummer 10, Scarfo Pellini, har ju
förlåt, nummer 11 Skaffopedin. Jag har ju groparna haft väldigt höga tankar om, och jag vet att det pratades i stallet inför försöken att den kanske skulle vara favorit i hela liksom, ja, hela E3. Och det har snackats lite grann om barfota runt om, vilket jag tror skulle kunna hjälpa hästen, för den har varit bra nu sista starterna, men den har varit lite loj. Nu har man använt barfota, sen har man dragit tillbaka det, fast stallet säger att det ska bli barfota. Så vi får väl se lite grann där, men till 4% så tycker jag att den är tidig oavsett om det blir barfota runt om eller inte. Nummer 4, Unique Princess, tror jag faktiskt kommer till ledningen i det här loppet. Nummer 6, Captiva med Hans Krepas. Kan nog ingen stoppa från början, den är kusligt startsnabb, men däremot är det ingen häst som ska köra sig ledningen. Och då tror jag faktiskt att Mattias är snabbast fram och övertar med nummer 4, Unique Princess. Och den hade ju varit ifrån lite inför försöksloppet. Och dessutom så testade man ju en ny balans som föll väl ut. Så att 4, Unique Princess tycker jag är tidig också från ledningen, och där får man ju en rätt så bra streckprocent på den med. Ja, det är absolut tänkbart att ta med den om den. Men risken finns ju att man släpper till den delade favoriten där då, SK Empress, var att om fyran kommer till spets och femman kommer på tidigt, så ja, då kan man ju bli över. Men som sagt, i så låg procent så vill man ju spela den även från ryggledan. Det finns ju anledning att gardera med den, såklart. Jag gillar också 11 Scarfopellini jättemycket. Det är ju en dyr uppfödning såklart, med Giuliano Star som morfar och så Wallner som pappa. Va? Det är ju jättefint såklart. Ja, 5 streck då till början då. 2, 5, 8, 9, 11. Och så ordnar vi lite för 4 Unique Princess med dem. Men sträcka så många man har råd med är tipset. Och då har vi en avdelning kvar att avverka. Och det är silverdivisionens final. Favorit här är nummer 9, Don't Say Gar från stall Gocciadoro. Ja, precis, och det var ju riktigt sjukt intryck på den sist när man backade sig absolut sist, eller ja, man satt väl bland de sista men släppte förbi de andra liksom, eller den som gick i spåren sen, och så väntar man, så att man var ju verkligen sist in mot sista svängen, va, och Gocciadoro hade ju varit tydlig med det att han ville köra bakifrån en gång och att den här går bra i ryggar, och det var ju ruggigt i avslutning. Alltså, ja, det var häftigt. Den slog ju Great Skills till exempel då, va? Och ja, jag tycker det är en jättebra häst och kan ju sitta lite vart som. Vi har det där med fördelston, vilket gör att den här har ju 3 miljoner nästan på kontot, medan silverdivisionen normalt sett är stängt på runt 1,7 eller vad det var. Ja, nej, men så att vart den än sitter i fältet så finns det chans liksom, och jag tycker att den är jättetidig. Jag tror däremot inte att den kommer bli favorit till slut. Den som var den slog precis i sitt försök var ju ett Triton som sen loppet efter gick ut och vann i jättefin stil, och nu liksom är alla inne på det här med kuskbytet på Erik Adelsson och så vidare, att då kommer det bara att köras i spets och den trendar uppåt ordentligt. Den kommer nog nästan, jag tror att den kommer bli favorit, för det är så många som går på den på tidiga tips tycker jag, och det tycker vi blir lite fel, va? Ja, det blir helt fel. Om vi kollar det loppet som Triton och Don Segar, det var väl målfotot i slutet där Don Segar vann, så hade Triton tredje invinnit och Lucan kom perfekt över upploppet, men Don Segar fick det tuffare loppet och vann ändå. Nej, det är konstigt faktiskt. Även om Triton skulle spetsa så tror jag att min delade förstest med Dolce Gar är 7 Working Class Hero. Ta ner den från dödens. Hästen utvecklades jättebra efter Frankensektionen. Vi minns det loppet som det blev en olycka under elitloppshelgen. Då ställer jag mig frågan, vilken position har den kommit, tror ni, bakom Isarve Dacke? Har den kommit 2 eller 3? Om vi bakar in liksom den prestationen, då hade hans procent stigit kraftigt i detta loppet, och han vann ju senast lätt åkandes. Nej, jag lyfter 7 World Class Hero tillsammans med Dolce Gar som klarar A-hästar och eventuellt ett lås för min del. Mm.
Ja, den hade lite otur. Han låg ju i rygg på franska fantomen där när loppet plåstes av. Men ja, High on Pepper kanske hade varit för det. Jag vet inte, men säg tre av fyra. Ja, säg tre av fyra i vad heter det, Harperan Overs lopp bakom två så bra hästar. Så det är klart att, och ni var flera här som var inne på den starten efter, att han bara skulle gå runt om både, jag vet, både Linnéus och Belmin och Danne var bra, var mycket inne på den på Boden där, och då trodde jag att det kunde kanske sitta i benen med 6 kilometer i benen, men det var ju verkligen bara toppform fortsatt, så att jag är också inne på att Working Class Hero ska ha en mycket bättre chans än de här 13-14% som han är spelad till på tidiga systemen. Och jag tror ju som sagt att Triton är en häst som kommer att trenda uppåt något till här, med tanke på hur det har sett ut i de tidiga tipsen hos andra speltjänster. Vad säger ni? Jag bara höra era tankar. 3 HC Crazy Horse var det ju jätteskrik på sist i det loppet som Working Class Hero. Vad sa du? Fem, förlåt. Han hade 3 då, ja. 5 HC Crazy Horse. 3% den här gången när det var jätteskrik på den sist. Nej, men den fick väl perfekt lopp senast. Rygg, eller andra utvändigt på stallkamrat. Jag minns inte vem det var nu, om ni kan fylla i namnet. Men nej, vår klassiker slog av den så lätt. Och vi var inne under genomgången att den kanske behöver flera lopp i den här klassen i silverdivisionen för att liksom komma upp i nivå, men garderar man brett så kanske man kan ta med det, men jag tror inte den är tidig just den här helgen, men man kan ha det i åtanke i alla fall. Jag tyckte bara lite anmärkningsvärt att den gick från jätteskrik till totalt ospelad i princip. Men, Nu är det rättat mycket, mycket hårdare lopp, så att det är ju inte så konstigt egentligen. Så, och den har ju visat också att den, ja, man har ju trott att den skulle ha liksom ha lite mer framskjutna positioner på V75. Men jag tycker nästan att den har varit absolut bäst när den har sparat speeden. Den var ute i samma lopp på, som vi pratade om, på Mantorps, som Don't Say Gar och Triton var. Och då kördes den invändigt, och då tyckte jag den gick klart mycket bättre när den fick tugga på lite, visserligen inte så långt i spåren, men jag tycker ändå att den behöver nog lite snällare resor, och det är ju alltid lite riskabelt i den här klassen, för det är inte så ofta som man får chansen att profitera på det, så att, ja, jag rankar den inte jättehögt heller. Gällande nummer 1, Triton, är ju också lite äventyrligt, att även om man kanske tror på att den har bra chans, så har jag faktiskt svårt att se att den ska kunna ta emot nummer 3 Special Media från början, för att det är faktiskt få hästar i klassen som klarar av att ta emot den, och då lever ju nummer 1 Triton farligt. Även om den är vass med en ryggresa också, så kan det ju lätt bli tredje invändigt, eftersom Special Media är ingen häst som ska gå i ledningen, så att det är lite äventyrligt där med att göra den till favorit, som vi kanske tror att den kommer bli. 3 Special Media ska som sagt inte köras i ledningen, och då har vi pratat lite grann om att de med 8 Missai kan ju öppna som en katapult, och det är ju faktiskt en rätt så bra häst för klassen och gör ju alltid bra lopp i ledningen. Den skulle faktiskt potentiellt kunna vara först fram och överta, och då tror jag att Seriuse kör i ledningen, för att det här är ju en väldigt bra spetshäst, och det var väl 2% någon sån när jag senast kollade, och det är helt tokigt faktiskt. Mm. Ja, det är helt bizarrt, för den brukar ju vara betydligt mer påpassad. I enklare lopp 40-60 000, ja då står den i 1,30 liksom, och på V75 när den har vunnit tidigare och stått i 7 gånger och så vidare. Nu är den totalt tappad bara för att det är något spår längre ut, tycker folk då. Men grejen med så här riktigt startsnabba hästar är att det inte behöver kosta så där jättemycket mer att spetsa från ett sånt läge, och speciellt inte när du har en sån som Special Major då, som är ännu snabbare ut, som förmodligen tar upp direkt när han kommer till ledningen. Då kan ju Triton bli fast verkligen, om Special Major kliver förbi, tas upp ordentligt. Ja, vi har andra startsnabba, men inte i samma klass som Mitsai och Special Major, men det är ju Parveny och Senato som båda kan lägga iväg hyggligt och ha fina spår. De söker väl sig till bra positioner, och skulle någon av dem hålla sig före Mitsai, men det är
ja, då kan ju någon av dem hitta ner framför Special Major och få ett lopp i ryggledan, vem man nu släpper till, va. Nej, de bästa. Ja, men vi har ju varit inne på det redan, att innerspåret på Färjestad är ju inte det enklaste heller, så att absolut en oavsett om man blir favorit så kommer han ju dra mycket sträck, så det är ändå en favoritspelad häst i stor fara, känns det som. Ja, och allihop här har ju fler chanser i silver förutom just 7 Working Class Hero. Där kanske man verkligen vill maxa för den här typen av lopp. För sen är det gulddivisionen som gäller, eller långlopp med dubbla tillägg och så vidare i resten av karriären, va. Så att det är ju Working Class Hero som kanske är den hästen man borde gå mest all in på liksom... Ja, matcha för att ha en riktigt bra häst till det här loppet. Ja, lite så. Vi har ju en häst till som drar lite sträcka. Det är Gocciadoros andra häst här, 10 Danny Kapar. Kan tänka mig att även 12 Riet Hasselar kommer dra något mer än 4% när väl starten går. Men det är ju väldigt svårt spår där. Men ska vi säga något om dem? Ja, givet. Danny Kapar är väl en som kanske hade varit mer, eller är väldigt missgynnad av bakspåret då, om man jämför mellan hans två hästar, Gocciadoro, för det här är en häst som gärna rusar på det framme. Riet Hasselar är väl lite, eller mycket mer intressant i så fall, som ett skrällbud trots spår 12 här, om man räknar med att det blir ordentlig körning på 4-5 händer här framme, och det är ett par stycken som kan tänka sig att ta dödens i Working Class Hero, eller att Danny Kapar kör offensivt tidigt, så kan verkligen Riet Hasselar komma in i matchen och stå för en ordentlig avslutning, långspurt här, och 4% är ju bara löjligt lågt, så att det är väl nästan på spelvärde det som är tredje strecket bakom de här 7 och 9, va? Ja, han kanske kuppar Björn går på och ryggar Special Major hela vägen. Ja, allt är möjligt inom travet. Ja, han kan komma igenom så. Det är inte omöjligt att Goop gör en sån chansning där och håller rygg på, just att han vet att Special Major är så startsnabb. Så finns det ett läge där Danny Kapar kan komma igenom bra. Mm. Ja, men du väljer att låsa loppet på 7 och 9 till att börja med då. Och med det så har vi fått ihop en kupong. Som ser ut som följer. Avdelning 1 då. Hästarna 1 och 5 låser vi på. Där du tyckte att ett Make It Charm var kanske lite sträckat. Avdelning 2. Tänkbart spik då i nummer 6. Competivo. Avdelning 3. Hästarna 1, 2, 5, 9. Avdelning 4. Tänkbart spik då i 8. Duchess Sun. Avdelning 5, hästarna 2, 3, 4, 6, 7, 10, 11. Avdelning 6, hästarna 2, 5, 8, 9, 11. Och så avslutar vi då med låset på hästarna 7 och 9. Och då landar vi på 560 rader, 280 kronor. Och det blir lite utrymme där och fylla på framåt lördag. Och ni hittar ju andelarna som vanligt inne på tra.se under fliken andelsspel. Där brukar även våran kollega Travarå ha lite andelar, och Dan slänger väl upp något system emellanåt där med. Så att ni har lite att välja på där. Ska vi ta en kattens pyjamas den här veckan, tror jag. Ert bästa drag i omgången. Ska vi börja med Belmin? Uff, det finns många fina drag. Om jag ska välja en då... Eller jag kan säga två. Jag tycker man kan i sista loppet, om man är fräck, kan man spika World Class Hero, som jag tycker har en bättre chans än procenten. Och sen skrällmässigt gillar jag ju såklart 16 eller Cartred Handet i V75 5, 3 eller 10. Så det kan jag bjuda på. Ja, Manfred? Jag tycker väl att jag tycker väl att vi har bra drag i spikarna som vi har rekommenderat, men ska jag nämna något så tycker jag väl att det är det är väldigt intressant med skrällarna här i femte avdelningen, och jag tycker väl att
att Saxton är jätteintressant, häst nummer 3 i femte avdelningen. Mm. Jens? Ja, jag har väl ingen sån där jättetydligt skrällbud just den här, det brukar jag, men jag har nämnt några som lågprocentare som har lite skrällchans om, men den av dem som jag kanske tycker har bäst chans, det är nog V75-6 nummer 11 Scarfo Pellini. Ja, jag var lite funderade på att säga det, men jag tänkte att du kanske skulle ta den. Nej, jag gillar den också faktiskt. Mm. Ja, jag väljer nog att ta mitt drag i första avdelningen, den som Belmin var inne på där, 7 pingis till 2% tycker jag är klart intressant. Vi var inne på den redan lite under Elitloppshelgen där, då blev det galopp och sen gjorde han en bra insats senast på Tingsryd där, så att, ja, tycker den är intressant. Du hade ju chansen nu att nämna med Mia Morbrosa. Ja, men jag var färgad, så jag får böja mig för majoriteten. Men vill man ha något mer spel i det här i E3-finalen, så är vi ju också väldigt inne på 9 J Kagan Brick, att den ska ha god chans och kanske spelas på ett sånt där topp 5-spel eller något, just att den kan komma igenom så bra. Och vi har bara 1% på Jeppson, på Färjestad, ryggledan kanske, på stall i form liksom. Mm. Ja. Ha, med det önskar vi alla lycka till med spelet på lördag och så hörs vi igen nästa lördag. Ha det bra. Tumme upp. Jens!